Bingolotto presenteras av Volvo och Folkpool, swimmingpool och spa. Mina damer och herrar, det har blivit den 9 maj. Det har blivit dags för en ny söndagkväll med Bingolotto. Direkt från vår studio i Göteborg. Kvällens programledare, Leif Loket Olsson. Mina damer och herrar och hjärtligt välkomna till Göteborg. Jag hoppas ni sitter en hel del här hemma och tittar på det här, trots att det är ett fantastiskt väder över hela Sverige. Så jag förstår om inte alla sitter framför tvn just nu. Och vi har sålt 900 000 lotter lite drygt idag. Det tycker jag är fantastiskt med tanke på den här söndagen och det vädret vi har. Det är ju maj månad också, så det är helt förståeligt det. Välkomna hit och grattis Sävehof som har blivit svenska mästare i handboll och slog RIK i tredje matchen och är nu svenska mästare. Och Sävehof är en av de föreningar som har sålt mest bingolotter av alla under alla de här åren. Mycket, mycket välkomna. Titta här, här sitter tre damer i soffan. Här sitter Kristina Gustafsson från Karlskoga. Välkommen Kristina. Superchansen som ska spela på Stora Hjulet. Sen har vi Företagsjakten. Det är Gunilla Bolini från Tierp. Mycket välkommen. Tack. Och Tierp, det ligger mellan Uppsala och Gävle. Ja. Ja, ner till höger när man kör uppåt. Ja, precis. Ja. Och så har vi Greta Sjöström från Ucklum som ligger i Bohuslän. Välkommen Greta. Tackar. Som vann lådchansen och valde att komma hit och ta sin låda idag för båda färgfemmorna hade gått. Då sa du, då kommer jag. Du är välkommen. Jag sa chanser. Ja, det är bra det. Jackpotchansen, det är ett helt nytt spel som Rickard Sjöberg igår i Alla mot en introducerade. Det är så att om ni nu ringer 099-239-39-239-39 och registrerar ert lottnummer, serie och lottnummer, måste alltså slå på sin telefon in det här. Då är ni med i någonting som heter jackpotchansen. 100 000 kronor till den som har tur här i utlottningen alltså. 100 000 kronor. 099-239-39. Och den måste registreras, för är den inte registrerad och den vinner så blir det inga pengar. Utan då blir 100 000 ytterligare överförda till nästa vecka. Då blir det 200 000 där. Ring nu och var med i den tävlingen också, en liten extra tävling sådär. Men tänk nu att, att ni inte ringer här nu mitt under bingon här, utan ni väntar till det är lite pauser och annat. Så kan du hinna med båda delarna. Ring fram till 7:30, för därefter ska vi alltså ha dragningen här. Jaha, vi ska lotta ut parspelets bil från förra veckan. Den gick ju inte ut, kommer ni ihåg det? Det är en S80 som står här. Och vi ska nu börja med att lotta ut den. Titta på serielottnummer nu om ni har vunnit den här fantastiska S80. Serienummer ska vara 1945 och lottnummer 32 317. Lotten såld i Brottby nere i Skåne. Grattis, en jättefin bil. Vi ska se vilka lådor som ska lottas ut idag. Ni kan ju inte vinna alla på inringningar, utan några ska vi lotta ut också. Låda nummer 5 ska vi lotta ut. Vi ska lotta ut låda nummer 7. Spänningen är olidlig. Nummer 16. Och så har vi nästa nummer 6 också. De här fyra lotterna ska vi alltså lotta ut. Lotta ut. Tänk på det, då har alla chansen att vinna. Men nu är det dags för bronsbingo. Bronsbingo. Och där vet ni alltså att en rad vågrätt är värd 100, lodrätt 100 och de hörnen som vanligt är värda en ny lott. Och vad är bronsbingoraden värd? Titta här. Är det dags att bunkra upp för långresan? Alla rätt i övre bronsraden ger dig 1000 kronor att handla för. Och alla vill ju vara med och välja. Här kan du handla biltillbehör, snabbmat, dricka, snacks, biltvätt och mycket annat. Men för vissa är valet lätt och gott. Ska vi börja spela? Flickorna har var sin bricka. Jag har två brickor, men det är det att jag är programledare. Därför får jag två brickor. Här kommer första numret. Det gäller en rad eller fyra hörn. Vi börjar med Ivar 28, 28. Niklas 39, 39. Här sitter Åke Lidén, han ser vetskrämd ut. Han är kontrollant idag. Välkommen Åke. Bertil 2, nummer 2. Niklas 32, 32.
Niklas 33, 33. Ivar 25, 25. Gustav 58, 58. Ivar 24, 24. Olof 65, 65. Gustav 49, 49. Ivar 29, 29. ...099-575-75 ska ni ringa när ni får bingo. Lådor står på spel. Bertil 11, 1-1. Niklas 31, 3-1. Olof 68, 6-8. Gustav 53, 5-3. Gustav 54, 5-4. Niklas 37, 3-7. Bertil 4, nummer 4. Olof 73, 73. Olof 74, 74. Gustav 46, 46. Olof 64, 64. Bingo! Där var det färdigt. Bingo. Hur gick det, flickor? Fick ni någonting? Nej. Ingenting. Nej, ingenting. Men de var nära, som många andra också. Ni som har fått en roll eller hör något annat, gå in till vilken affär som helst som säljer bingolottobrickor. Hämta ut er vinst. Det kan ni däremot inte göra när ni vinner på lyckonummer. För det är en del som kommer att göra det nu. Titta vad ni kan vinna. Vad kan passa bättre än ett grillpaket nu? Har du rätt lyckonummer vinner du ett grillpaket värde 1000 kronor. Det ena paketet är en rostfri pelargrill. Men om du redan har en grill kan du välja ett komplett set med 20 stycken grilltillbehör. Ska vi se vilka som vinner en grill för 1000 kronor. Ut oavsett serienummer, de fyra sista siffrorna. De ska vara 0196, 0196. Har ni de fyra sista siffrorna, ska skicka in den till oss här i Göteborg så får ni presentkortet efter ett litet tag. Titta nu ska ni se, nu är det dags här, nu är det dags. Barntävlingen, här kommer Bingo Berra och Bingo Lotta. Hej, hej och välkomna, välkomna. Det var ju så att vi hade en liten fråga förra veckan. Vilken var björnen hette som sjöng i den här melodin som spelades upp? Och björnens namn var Baloo. Baloo. Nu ska Berra och Lotta dra varsin lott här, ska vi se. Här kommer Berra med sin. Jättenervös nu att det blir fel här.
Kristoffer Jansson, Uppsalavägen 119 i Sundsvall har vunnit. Och Bingolotto har dratt in också. Tack så mycket. Och där står det. Malin Frid, Segelvägen 18, Hammarö, Karlstad. Gratulerar. Och vad vinner de för någonting nu då? Jo, titta ska ni se. Du och din familj har vunnit en Göteborgsupplevelse den 13-15 augusti. Varför inte börja i Göteborgs största nöjespark? Alla i familjen får ett varsitt åkpass. Med Göteborgspaketet får ni bo lyxigt på ett centralt beläget hotell och så får ni ett Göteborgpass. Passet ger fri entré till Nöjesparken och Sveriges nationella vetenskapscentrum, sightseeingturer och mycket, mycket annat. 13-15 augusti, alltså hela familjen, bröder och systrar, mamma och pappa är välkomna hit till Göteborg. Det är mitt under Göteborgskalaset också, det är en jättefin fin pris det här. Nu har ni chansen alla barn där hemma och ni får gärna ta hjälp av mamma och pappa, mormor och morfar och farmor och farfar och alla de andra också. Nu gäller det att svara på en liten fråga. Vi har alltså 12-årige Marcus Wrangstedt som ska spela saxofon. Han går på Lerums musikskola och en underbart härligt instrument. Vilken färg associerar man när det handlar om det här? Vilken färg? Lyssna nu ska ni se. Jättestora applåder till Marcus. Vilken färg var det här? Var det svart? Var det rosa? Var det vit? Svart, rosa, vit. Ni skickar in era svar till barnfrågan 409 51 i Göteborg. Och skickar ni inte in så lämnar ni in den på en sån här bensinmack. Ni ser här. Där står det precis barnfrågan, guldchansen, företagsjakten. Ni lämnar in allting där. Ni är väl med i företagsjakten också förresten. Det gäller ju lådorna då. Där ni ska fylla i på respektive nummer vad det är för något i lådan eller vilket företag. Så ni är med i jättefina priser där också. Idrottsföreningarna säljer mycket bingolottobrickor men är ju inte ensamma om det. Det finns många andra föreningar också. Till exempel Röda Korset. Röda Korset som gör så väldigt mycket nytta, inte minst i krigsdrabbade länder utomlands. Men det är inte bara det som Röda Korset verkar utan också är hemma i Sverige, inte minst med äldreomsorg. Man har frivilligarbetare som går ut och besöker sådana som inte får så mycket besök. Och nu ska Carola Häggqvist hjälpa oss med att träffa två underbara flickor. Lyssna och titta. Nu ska jag träffa Doris som är frivilligarbetare åt Röda Korset. Och vi ska gemensamt gå upp och hälsa på Ingeborg, 93 år. Hej Carola, välkommen. Trevligt att få komma på besök. Doris kom, jag behövde en ögonläkare. Då sa de, mina släktingar och bekanta, du får inte åka ensam. Men det var ingen som ville följa med mig. Och så ringde jag till Röda Korset och träffade Doris. Men har hon blivit lite väninna eller? Ja visst har vi, eller hur? Jo det tycker jag verkligen. Sen dess är vänskap. Åh, snälla. Ska vi ta det på någonting? Gillar du marsipan, Ingeborg? Ja. Vad känner du är det viktigaste Ingeborg just med att när Doris kommer? Vad känner man när en väninna? Vi har trevliga samtal, det har vi verkligen, och fördriver tiden med det. Ja, så. Hur pass mycket hjälper man till då när man är frivillig med det praktiska, eller har ni? Hos Ingeborg hjälper man inte till med det praktiska, nej, det klarar hon själv. Förstår, men... så det, och det vet jag inte om man gör egentligen hos någon, utan besöken går nog mest ut på att man ska prata och få någon slags kontakt. Mm. Så du känner dig rikare nu, Ingeborg, att ha Doris som väninna? Ja. Lilla gumman, naturligtvis. Känns det här viktigt för dig så kan du vara med och stödja Röda Korsets frivilligarbete genom att du prenumererar på Bingolotter. Och det gör du på nummer 099 50 000. 099 50 000.
Var med och hjälp till för din och min framtid. Jag tror det känns viktigt för alla att hjälpa Röda Korset att hjälpa. Röda Korset har också skickat ut ett sånt här brev till alla sina medlemmar, 200 000 stycken, där det står prenumerera på Bingolotter och ge ditt stöd till Röda Korset. Gör det. Nu ska vi låta ut en låda. Vi kastar oss mellan ytterligheterna här. Nu ska vi låta ut en låda. Vi tar nummer 16 här först. Vi ska låta ut, förstår ni? Skor. Skor ska vi låta ut. Och det är skor för 10 000 kronor. Accessoarer och resväskor och mycket annat. En av Nordens största butikskedjor. Herregud vad skor vi ska få, va? Nu ska det bli fina saker här. Och det finns högklackar också. Nu ska vi se. Här kommer serienummer. 1947 och lottnummer 58 423. Såld i Oxelösund i Sörmland. Gratulerar. Hallå, hallå i telefon. Hallå i telefon. Hallå. Vem är du? Ingla Larsson. Ingla Larsson från? Från Frändefors. Från Frändefors? Ja. Herregud, det hade vi en för 2 veckor sedan. Ja, okej. Ni har sammangaddat er i Frändefors i Dalsland. Ja. Välkommen, Ingla. Ja, tack. Välkommen. Tack. Varsågod och ta en låda här. Jag tar nummer 3. Nummer 3. Ja. Ska vi se. Stationen. Stationen. Ja, tack. Där kan det bli saker, du. Ja. Ska vi se om vi får fram stationen här också. Det ska nu vändas upp här och komma en station om allting släpper. Ja. Det är ju den här, vet du väl, där vi har en jackpot också. Ja. En jackpot, så jag ska se hur mycket den är då. Det ska vi se här. Jackpotten är 180 000 kronor. Oj. Och det gäller er där hemma också. Någon ska vinna lika mycket som Ingla vinner nu om ni skickar in där i guldchanser. Har ni chans på detta? Här nere har vi 2 stycken nitar bland de 7, du. Ja. Och så har vi 2 jokrar som leder dig hit upp. Vad börjar du med? Nummer 3. En joker direkt. Ja. Och sen tar du? Nummer 4. Nummer 4? Ja. Nummer 4. Ett stopp. Du, Ingla. Ja. Nu har du gått hit upp och då har du en chans att vinna 180 000 kronor. Ja. Och vinner du inte det nu så vinner du 10 000 kronor. Ja. Ja. A, B, C eller D? C. C. 180 000 om C är rätt. Ja. Nej. Nej. Tvärnit. Vi får titta var den ligger. Vi får titta var den ligger. Ja. Det var tvärnit. Det var nära, du. Det var jackpotten. Ja, okej. Ja, men 10 000, Ingla. Ja, tackar. Grattis. Ja, tack så mycket. Och då vänder vi på den där. Låt oss säga, den är 200 000 nästa vecka. 200 000. Och vi ska dra en som vinner 10 000 lika mycket som Ingla från Frändefors vann nu. Och den tar vi här nere. Här har vi en. Och det är Astrid Gustafsson. Trendsvik i Sköllersta som ligger i Örebrotrakten. Gratulerar Astrid, 10 000 fick du här. Fint. Hallå, hallå. Hallå. Vem är du? Ulla. Från? Frösön. Nej, Frösön. Ja. Vilken underbar plats här på jorden. Va? Ja, det är det. Oj, Östersund. Och det är så. Ja, vilka härliga melodier är skrivna där du. Frösön kyrka och allt detta. Ulla? Ja. Vad har du gjort idag? Ut och solat. Ja, det förstår jag. Ni har fint väder också. Ja. Ja. Vad ska du ha för nummer på lådan? Nummer 9. Nummer 9. Sängen, du. Oj. Har du säng? Ja, men det där blir jättebra. En dubbelsäng 180 gånger 200. Byggd med omsorg, känsla för naturens finaste material står det här. Och det är en jättesäng, det vet du. Ja. Grattis. Tack. Hej då. Hej. Hej då. Hej då. Hallå, hallå. Hallå, ja. Vad heter du? Jag heter Gunnel Johansson. Och ringer ifrån? Trollhättan. Trollhättan. Jag tror ni har sammangallat. Är det från Frändefors och Trollhättan? Det satt en från Trollhättan för ett tag sedan också. Jaha, såg du, det är jag. Vi har börjat att få tur. Ja, ni har väl det, ja. Ja. Men du har inte spelat så länge, du. Åh, jag har spelat sedan det började. Har du det, ja? Ja. Men du har vunnit bra? Nej, det kan jag inte påstå. Säger du det? Nej. Vad ska du ha för låda då? Ja, vad ska jag ta nu då?
Jag tar 13. Nummer 13, ja, den blir väl fin. Banken nu. Banken, Gunnel. Oj. Nu kom den lite tidigt idag, men vi ska se hur mycket pengar du vinner. 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000. Åh, vad jag blir glad. Gratulerar, Gunnel. Ja. 70 000 kronor. Ja. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Jaha, ni kommer ihåg förra veckan när vi satte igång med de där trädgårdsresorna där ni ska få med Ulf Schenkman och Lars-Erik Samuelsson ner söderut till Norrviken och till, vad var det mer? Sofiero. Tre slutsiffror ska vi dra här nu. Ni som har 2, 8 och 1 som sista siffrorna får chansen att ringa 099 236 36 för att locka lite extra. Kommer en liten film här. Låt dig inspireras av blommande trädgårdar och Skånes vackra landskap med Bingolottos bussresa 17-20 augusti. Vi besöker underbara Sofiero slott och slottsträdgård. Rundtur i Norrvikens trädgårdar. Dessutom en resa till Mölle by the Sea, Fredriksdals museer och trädgårdar. Och det går naturligtvis bra att ta med frågor om den egna täppan till våra egna guider Ulf Schenkmanis och Lars-Erik Samuelsson. Ring nu och lycka till! Gör det, jag tror det blir en fantastisk resa. Både Ulf och Lars Eriksson satt där förra veckan, är ju kolossala personligheter. Där kan man prata med dem om allting som har med trädgård och annat att göra. Men inte minst njuta av omgivningarna och äta gott och må bra överhuvudtaget. I sällskap med de här två som är våra guider. Det vore väl någonting att vara med på, Kristina? Ja, visst. Ja. Är du blomsterintresserad? Ja, det är jag. Ja, är du också, Gunilla? Ja, det är roligt. Ja. Och Greta är ju det. Ja. Du har mycket blommor här. Har du varit där nere? Ja. Ja. Hur ser det ut hemma hos dig runt huset? Det är ungefär... Det finns mycket rhododendron. Åh, vad härligt. De har slagit ut. Åh, vad härligt. Det är så fantastiskt. Åh, vad härligt. Varsågod och kom och titta. Absolut. Jag kommer till Ucklum, det är ju inte så långt ut. Ja, det är bra. Ja, det är jättebra. Välkomna tillbaka till andra delen. Nu ska vi göra en liten paus för att säga en ganska lång paus. Ring nu alltså 099 236 36 om ni var med på den här trädgårdsresan. Det är alltså viktigt. Men nu gör vi en liten paus här, förstår ni, på ungefär 25 minuter. Sen ses vi igen. Lycka till. Vi ses igen. Hej då. Jaha, nu har ni fått det till livs lite reklam och lite nyheter och annat och mycket välkomna till Göteborg igen då till Bingolotto. Har ni inte ringt på trädgårdsresan så finns det ytterligare någon minut på er där. 17-18 augusti alltså till Norrvikens trädgårdar och Sofiero i Helsingborg. 281 i slutsiffrorna, ring 099 236 36. Det finns ytterligare lite chanser. Nu är det chans att vinna en bil. Nu är det en bil som står på spel. Och den bilen kommer alldeles strax här nu ska ni se. Får vi se en liten bild på den här. Här har vi bilen och det är en Volvo S42,4. Och det är inte vad som helst. Serienummer. Serienummer ska vara 1942. Då är jag född. 54 320. 1942, 54 320. Såld i Sävsjö i Småland. Sävsjö. Gratulerar till en jättefin bil. Jag ska nu gå till Tunan här borta och dra en lådgäst till nästa vecka. Och där ska ni vara med och skicka in. Kolla lådorna ordentligt och vara med i... Och så skriver ni vilka företag som står bakom de här hemliga lådorna så är ni med i den här dragningen också. Välkommen hit nästa vecka och välj en låda. Ulla Kristensson, Björkliden 11 i Hässleholm. Mycket välkommen. En skånska kommer hit nästa vecka. Och den som vann just den här förra veckan, hon sitter där borta och är ifrån Tierp och hon ska nu få välja sin låda. Nu handlar det alltså om Gunilla Bolin. Välkommen Gunilla nu och välj en låda här. Nummer 11. Nummer 11 ska du ha. Sportspelet. Sportspelet. Du tjostar lite, sportar du inte? Nej. Men här är pengar att tjäna, så du.
Och här kan man säkert välja både det ena och det andra. Ja. Behöver ju inte vara så där. Här är ju sex olika kategorier, det vet du. Ja. Det är fotboll, golf, sportmode, sportskor, träning och uteliv. Nu ska du välja en utav dem som vi ska snurra runt med. Vilken väljer du? Sportspelet. Sportmode. Sportmode. Det vill du absolut inte ha. Jo. Vill du det? Ja. Ja. Då snurrar vi runt sportmode här. Nu går det så här, så. Och nu ska du undvika det. För när sportmode kommer upp så är det slut. Du får 10 000 för varje grej innan sportmode. 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Nummer 1. En gång till. Golf, du. Då har du 10 000. Och Nummer 4. Nummer 4. En gång till. Sportskor. Det var nära sportmode det, du. Ja, nummer 6. Nummer 6. Ska jag trycka 4 gånger nu eller? Nej. Uteliv, nu har du 30 000. Nummer 2. Nummer 2. 2, 3 eller 5, nummer 2 tar du. Nej, där kom sportmode, du. Ja. 40 000. Tackar. Gratulerar. Tack. Gratulerar. Men du är lite sportintresserad. Ja. Du är med i Tierp på sätt. Ja. I fotbollen. Ja. Oh, vad gör du där? Ja, jag säljer bingolotter och så är jag kassör i Tierps fotboll. Trevligt. Mm. Hur går det för fotbollslaget? Ja, rätt så skapligt. Ja. Bäst för herrar eller damer? Herrar ligger i 5:an. Och damer? I 6:an tror jag. Ja, det är nästan lika. Ja. Ja, det är bra det. Vet du vad vi ska göra nu på tal om sport? Nu ska vi låta ut en resa till olympiska spelen i Aten. Värd 156 000 kronor. 21-29 augusti med friidrott som ni ser. Där kommer Stefan Holm, Christian Olsson och Karro och Mikael... Vad heter han? Martin Lidberg och Mikael Ljungberg. På så här. Martin Lidberg som har varit här i soffan också. Så här finns det brottningar, det finns alltid att titta. Lycka till! Serienummer. 2 resor ska vi låta ut här för 2 personer. 1925. 36 636. Och... 1938. 19 544. Och de 2 lotterna är sålda i Värnamo och Eskilstuna. En av de största svenska olympierna någonsin kommer från Värnamo. Vad hette han? John Ljunggren, en gångare. Det var en riktig färgklick när det gäller olympiska spel för Sverige. Nu har vi trädgårdsresan. De 2 som har ringt haft tur i trädgårdsresan och får åka med där är Astrid Persson från Ramlösa, bor ju alldeles där nere vid Sofiero, och Jarl Widfält från Sollentuna i Stockholm. Mycket välkomna till den fina resan. Ska vi ta lotta ut några sådana resor också? Lottar vi ut några sådana resor också, 17-20 augusti. Sista siffran i serienumret ska vara... En 4 och lott nummer 28 960. Och sista siffran en 3 och 40 328. De som har dem, det är 6 stycken sådana gånger 2 då, är välkomna att vara med på den här fina resan också. Nu är det hög tid att spela silverbingo. Nu ska vi spela bingo. Det är det ni har väntat på. Och värdet den här gången är 100 kronor på en vågrätt och så är det då ökning till 200 på en lodrätt. Och så har vi då de där hörnen igen, en ny lott och silverbingoraden då. Titta här. Nu är våren här och det är dags att krypa ur vinterskruden. Låt dig inspireras av naturens alla små kryp med smycken från en ledande kedja. Med alla rätt i översta silverraden vinner du 1000 kronor i smycken. Med full pott i mellersta silverraden vinner du 1000 kronor överraskande hobbyprylar för alla som vill ha extra roligt. Vi har ett stort sortiment på radiostyrda produkter, båtar, flygplan, bilar och mycket annat kul. Allt du behöver för en aktiv fritid. Ja, får vi nu silverraden på den mittersta så vinner vi alltså modellflygplan. Ska vi se vad det här går. Då börjar vi med första numret. Lycka till! Gustav 51. Iva 19, 19.
Bertil 4, nummer 4. En härlig låt som vår tuban spelar nu. Med Marcus i spetsen här. Bertil 10, 1-0. Olof 70, 7-0. Olof 73, 7-3. Röda korset, ja, som gör mycket gott. Niklas 40, 4-0. Gustav 48, 4-8. Olof 67, 6-7. Niklas 38, 3-8. 099 575 75. Glöm inte det, lådorna bara står och väntar. Ivar 23, 2-3. Gustav 54, 5-4. Ivar 20, 2-0. Ivar 30, 3-0. Olof 65, 6-5. Olof 64, 6-4. Niklas 34, 3-4. Gustav 47, 4-7. Niklas 42, 4-2. Gustav 50, 5-0. Bertil 14, 1-4. Niklas 43, 4-3. Bingo! Nu var det färdigt. Jag satt med 22 hur länge som helst. Inte kom den, 23 kom. Grattis alla ni som har fått en rad. Det är inte fy skam att vinna en 100 eller 200 om ni har fått en så. Och en ny lott är heller inte fel. För nästa vecka har vi stora grejer här på gång också i Bingolotto. Nu är det mycket stora saker, för nu är det lyckonummer. Egendesignade produkter har genom åren blivit mycket populära. Har du rätt lyckonummer kan du välja mellan 5 olika paket med glas, porslin, presenter och husgeråd till ett värde av 1000 kronor. Då tar vi en titt här. Oavsett serienummer, de 4 sista siffrorna, husgeråd 1000 kronor. 7027. 7027 har vunnit det. Det hade vi ju inte här. Men många hade det. Skicka in lotten till Göteborg så får ni vinsten här efter cirka 2 veckor. Tar det nog innan ni får dem.
Nu ska vi luta oss tillbaka och lyssna på. De har förenats igen. Mats Blads orkester har fått tillbaka sin gamle sångare Göran Lindberg. Och nu ska vi njuta av den här låten som ni känner igen. Mats Blads! När mörkret nu har sjunkit ner och jag stilla genom rummet och många känslor drar i mig, vad ska framtiden ge? För det arvet du ska bära kan bli tungt att ha med sig. Kommer frågor, kommer klander, kommer misstanke om svin. Solen som gick ner ikväll, den ska skina för dig kära. Och fågelns frihet ska nog visa dig. Och det ska bli mycket ljus och mycket värme. Många tårar, tunga stunder, är jag rädd för att det blir. När solen jagar natten bort, då kryper du in till mig. Jag gömmer alla tunga tankar som fanns där igår. Vad skratt, du frågar mig om regnet och om solen. Men svaret som jag ger fanns ej hos mig här igår. Solen som gick ner ikväll, den ska skina för dig kära. Och vågens frihet ska det ska bli mycket ljus och mycket värme. Tro och det får du med dig. Många tårar, tunga stunder, det är jag rädd för att det blir. Tack så mycket, Mats Blads med Göran Lindberg. Fantastiska melodier. Jag tycker vi behöver sån kramvänlig musik. Ibland känner jag mig ganska ensam om att tycka det, men jag tror att det är många som håller med. Kramvänlig, god dansbandsmusik, det är grejer det. Nu ska vi låta ut en hemlig låda. Nu ska vi låta ut en hemlig låda. Och nu tar vi nummer 7 här. Nu kommer filmlådan.
Depot. Oh. Ah! Oh my God. How you doing? Just doesn't have a life. The station agent. The Station Agent, alltså nu på video och DVD. Ett drama som handlar om att ensamheten är roligare om man har någon att dela den med, det kan man väl säga. Ytterligare 20 DVD-filmer och en DVD-spelare ingår också i vinsten. Plus en resa till filmstaden på den franska rivieran, det vill säga Cannes, för 10 000. Serienummer 1942. Och lott nummer 26 331, såld i Örebro. Lycka till i Cannes. Vi tar en låda till när vi ändå är här. Nu tar vi nummer 6. Högtryckstvätten. Högtryckstvätten. Inklusive T-Racer är det också. Jättefina år när man har stora ytor i alla fall att göra rent på. Ingen tvekan om det. Förutom den här fina tvättmaskinen så är det också en resa till Moseldalen i Tyskland. Då passar man på när vinrankerna är som bäst där, då är det något alldeles extra. Det är ju ett tyskt företag det här som gör den här, så därför får ni en resa till Moseldalen. Serienummer 1937 och lottnummer 15 361, såld i Gagnef. I Gagnef. Gratulerar, gratulerar. Hallå, hallå! Hallå! Vem är du? Ja, det är Henry Särela. Henry Särela från? Karlskoga. Från Karlskoga, du, Kristina? Ja. Där ser du. Känner du Kristina, Henry? Nej, jag tror inte det. Hon ska spela på Superchansen så småningom. Nej, jag såg bara i tidningen att det var någon som... Alltså, du har stått i tidningen. Nu kommer du i tidningen den här gången då. Ja, jag vet aldrig. Ja, visst. Vad gör du annars? Ja, det jobbar och står i. Med? Med i Matakilsta, en smedja. En smedja? Ja, spela bowling, fritiden. Så spelar du bowling också? Du har du köpt för lotten utav bowlingklubben? Jajamän. Vilket nummer ska du ha? Jag tar nummer 14. 14 ska vi ha, ser du. Antiklådan. Antiklådan. Oj. Det är lite spännande. Ja. Då får du ta och lyssna på här, förstår du, vad Jesper kommer att säga till dig. Det gäller att kolla in nu vilken som är den dyraste prylen av de här två som han visar. Okej. Okay. Ja, när man ser såna här guldrover så kommer man att tänka på sin farfar eller sin farfars far som hade de här elegant placerade i västfickan med en guldkedja till. De här klockorna är mycket värdefulla. Betydligt mer värdefulla än de där klockorna som man kommer ihåg från farfars tid. För det här är klockor som är värda flera tiotusentals kronor. En är värd 40 000. Och det gäller naturligtvis för dig att avgöra vilken som är värdefullast. Om vi börjar med den här till A här, så är det en Vacheron Constantin, alltså en schweizisk klocka, gjord i början av 1900-talet. Det är en Chronomètre Royal och den har 18 rubiner i verket och 18 karats guld är det dessutom. Den gjordes framförallt för en sydamerikansk marknad. Den andra klockan, den är gjord i London av en farbror som hette Charles G. Cabrier. Och han verkade mellan 1726 och 1772. Den här repeterar varje timme och varje kvart och låter elegant. Vilken är mest värdefull? A eller B? Ja, Henry, nu gäller det. Ja, det var inte lätt. Gissar du rätt här nu på vilket som är mest värdefull? Får du 40 000, annars får du 20 000. A eller B? Ja, jag tar B. Du tar B? Ja. Då ska vi lyssna med Jesper om du har rätt eller fel. 1700-tals klockor är dyra och 1700-tals klockan i det här fallet, B, är klart dyrast. Grattis, Henry! Tackar, tackar. Ja, visst. Alltså, ibland kan det ju vara så att man får för sig att den där ser ju dyrast ut, så det är säkert den andra, men du gick inte på det. Ja, nej, jag tyckte att det var snyggare den. 40 000! Ja, tack. Hej med dig! Hej då! Hej då! Hallå, ja? Hallå. Ja, hallå, vem är du? Jag heter Anita Andersson från Höllviken. Mycket välkommen, Anita. Tack så mycket. Från Höllviken som har haft lite tur också, du. Ja. Både Stig B. Johansson som vann stora hjulet och hans fru har ju vunnit en låda. Ja, det stämmer. Känner du till dem? Jag gör det. Ja, men bor ni grannar? Inte riktigt. Nej. Välkommen, Anita. Varsågod och välj en låda. Ja, tack. Jag tar nummer 10. Nummer 10. Höllviken som ligger inte så långt från Malmö, va? Det stämmer bra. Färgfemman. Anita. Oj, ja. En sån tur.
Nu ska vi se, så du. Och här har vi de där fem olika färgerna. Och det är klart att den röda färgen blir lite speciellt bra. Det hade inte varit dumt. Nej, visst. Då ska vi börja lite försiktigt. Nummer två. Då börjar vi med mat 5000 nu. Ja, tack så mycket. Nu får du vara försiktig, för vi ska inte ha en gul till nu. Nej, då tar vi 24. 24. Tack. Ingen mat här nu. Nej. Anita. Ojsan, ojsan. Har du sett sån otur? Det var ju tråkigt. Ja. Mat för 5000 du. Tack så mycket i alla fall. Tack ska du ha. Lycka till. Hej då. Tack, tack, hej då. Den vänder vi tillbaka. Det är ju maximal otur. I och för sig är ju mat nyttigt, men ändå. Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Monica Björklund i Stenungsund. Monica Björklund från Stenungsund. Välkommen. Tackar. Och det är inte så långt ifrån dig, Greta, du? Ja, ja. Sa jag Greta, det heter du inte, va? Jo, då. Jo, du gjorde det. Vad tyckte du så chockad ut när jag sa Greta? Ja, jag har inte hittat något annat egentligen. Alltså, det är något annat egentligen? Ja, man heter Margareta. Ja, det är bra. Monica, Stenungsund mellan Göteborg och Uddevalla. Det är bra det, ja. Där håller du hus. Ja. Är du bohuslänska från början? Nej, lite inåt på andra sidan älven. Var då någonstans? Lilla Edet. Lilla Edet, ja, du har åkt över där. Ja. Ja, varsågod du väl. Jag vill ha nummer 8. Nummer 8, ja. Nostalgilådan. Nostalgilådan. Ja, visst. Nu kommer den här gamla klassiken som vi har haft hela tiden nästan. Det är stegen nu. Mm. Den känner du ensam för i världen? Ja, lite grann. Ja, lite grann. Alltså, du har inte varit med hela tiden? Jo då. Ja. Då börjar vi här nere. Ja, det är ju ingen fara, för det har du redan vunnit. Så tar vi öppnar vi den här. Där har du vunnit kaffe. 5 kilo kaffe och 5000 kronor. Mm, tack. Och sen har du B och C. Resa för 3000, resa för 10 000. Vad väljer du? Då tar vi C, Cesar. Cesar. 10 000. Ja, visst. Ja. Och sen har vi då nästa steg. Det är bensin 15 000. Det är en nit och två vinster. David, Erik, Filip. David. David. Bensin 15 000. Och sen har vi mat här uppe 20 000. Det är två nitar. Gustav, Harald, Ivar, Johan. Ivar. Ivar, du är säker du? Ja, det är... Ja! Nu har vi bilen här uppe. Kalle, Ludvig, Martin, Niklas, Olof. I två utav dem är det en bil. Och i tre är det nit. Ja, jag tar M. Martin. Nej, som i Monica. Som i Monica, självklart. Ja! Monica! Du fick alltihop. Du fick en bil, du fick mat, du fick bensin, du fick resor, du fick kaffe och du fick 5000 kronor. Ja, jag tackar. Väldigt glad för det. Det är inte klokt. Gratulerar. Tack, tack. Hej då. Hej, hej. Hej då. Fantastiskt. Vi ska ha ett lyckonummer också först här. Ett lyckonummer igen. 1000 kronor att vinna. Gränslösa är användningsområdena när man älskar elmaskiner. Med rätt lyckonummer vinner du 1000 kronor att handla för i varuhuset som har allt för både hemmafixare och proffs. Då ska vi se. 1000 kronor således, oavsett serie. De fyra sista siffrorna ska vara 4679. 4679. Grattis in med lotten till Göteborg, så får ni presentkortet här. Vi ska alldeles strax ha en liten paus här. Men ni ska få chansen nu på lådor, ni som vill ha en sådan. Vi ska ha lådchansen. Två stycken ska komma fram. Den första får välja om vi tar lådan idag eller komma hit nästa vecka. Och den andra får det som blir över då. Så ring nu, är ni snälla. Ni som har 6, 0 eller 7 de sista siffrorna, och telefonnumret är 099-23232, 232-32. Häng i och ring, ni får chansen på en låda. Vi ses igen och hörs igen om ungefär 5 minuter. Jag har mycket, mycket välkomna tillbaka till Bingolottos sista del. Vi har några resor kvar när det gäller det här trädgårdsresan. 6, 0 eller 7 står det här. 6, 0 eller 7, de sista siffrorna.
Då ska vi... Lådchansen, förlåt. Det är lådchansen, ja. Det är lådchansen naturligtvis. Ni ska fortsätta trädgårdsresan när vi är färdiga. Det är lådchansen vi håller på med nu. Och nu gäller det för er att ringa ytterligare. Ni får chansen här ytterligare några minuter på det. Medan Greta Sjöström, eller Margareta som hon heter, från Ucklum ska välja sin ja. Låta. Ja, välkommen hit, Margareta. Tackar, tackar. Ja, från Ucklum. Ja. Ja. Och jag ska bara säga det att alltså åldrarna på personer de förändras ju. Förut tyckte man att en människa som var 50 år var du, va? Det måste jag säga förra. Alltså Margareta är 86 år och ser ju så pigg ut som en nötkärna. Ja. Och inte tack. Nog med det, hon har skaffat sig ett piano som hon ska börja spela på nu. Och det, alltså vad har du gjort i ditt liv annars, Margareta? Ja, mycket. Vad jobbade du med en gång tiden? Jag var skolkurator. Det var skolkurator. Problemsgymnasiet här i Göteborg. Absolut, ja. 15 år. Det var det, ja. Då hade du en del att göra. Det var många mycket. Som sökte kuratorer på ja, den tiden det, också. Ja, men det var otroligt intressant. Det var det, ja. Och väldigt. Ja. Det var ju äldre elever också. Ja. De flesta. Jaha. Hur gamla var de då? En 50 år, eller? Ja, det var en del som skolades om. Ja. De kunde vara så gamla, ja. Men runt mellan 20-30. Mm. Och då behövs en familj kurator. Och så. Jajamän. Så det var. Nu får du välja här, så du. Jag vet inte, men jag drar åt 4. Nummer 4. Det spelar ingen roll för dig. Säger du det? Oj, du som är så fin förut får smycken nu. Smycken. Greta får smycken för 20 000 kronor. Tack så mycket. 20 000 kronor. Tack, tack. I och för sig, när man ser där sitta så tycker jag det passar alldeles utmärkt. Tack alldeles så utmärkt. Men du har väl förmodligen efter alla år hur mycket smycken som helst hemma. Sådär, lagom. Ja. De här är väldigt fina. Gratulerar. Ja, tackar så grattis. Mycket. Tack så bra. Tack så mycket. Nu kommer trädgårdsresan i alla fall. Nu kommer trädgårdsresan, de sista vinnarna där. Sista siffran i serien ska vara... 6. 56 834. Eller 8 som sista siffra i serien. 39 292. Eller 5. 33 527. De har vunnit den här trädgårdsresan. Nu har vi faktiskt fått ihop en hel buss som ska ge sig iväg söderöver så småningom. Vi ska puffa lite grann för nästa vecka också. Lyssna här ska ni se. Nästa vecka ger vi dig chansen att vinna en unik resa genom Sverige. Vi lottar ut en tågresa med Inlandsbanan från Kristinehamn till Gällivare. Njut av naturen och djurlivet när rälsbussen för dig mot polcirkeln och midnattssolens land. Var med oss på söndag och vinn resan med Inlandsbanan. Ja, det är spännande resa i Inlandsbanan, det kan jag lova. Janne Ingrid var det som puffade för den här och det är fantastiskt. Sen har vi underhåll nästa vecka också. Då har vi lite yngre artister faktiskt. Då har vi Sanna Nilsen tillbaka här igen. Som var här första gången, hon var 12 år. Nu är hon 19, har utvecklats men är samma goa tjej. Och så Emil Sigfridsson. Den här lille goe balladsångaren från Fame Factory, han kommer hit nästa vecka också. Och de här två kommer från Kristianstad-trakten, båda två, så passar ju jättebra. Titta nu på lotten igen på turnumren, för nu ska ni ha en plats på läktaren i alla mot en här, om ni har lite tur. Vi kommer en liten introduktion av det först här. Har du rätt turnummer nu vinner du en plats på läktaren till Bingolottos alla mot en. Det ger en garanterad vinst på 5 000 kronor som du kan handla för i redskapsborden för matglada. Välj bland det senaste inom kastruller, knivar och porslin. Dessutom blir det en trevlig vistelse i Göteborg med chans att vinna en ny bil, motorcykel, plasma-tv, resor och sportartiklar. Och kanske även en stor summa pengar. Just det, och turnumret har man ju alltså på ett speciellt ställe. Turnumret ska vara... 71 768. 71 768. Plats alltså på läktaren i alla mot en. Grattis, det är väldigt trevligt program, det måste jag säga också. Det är väl värt att se, för man kan lära sig en del där också. Och det är ju inte det sämsta. På tal om bilar förresten, den här bilen på stegen förut, det var en S40 för 215 000 någonting som var vinsten där. Grattis, det. En hemlig låda ska vi ta lotta ut igen, vi har en kvar här. Då tar vi den här hemliga lådan. Där har vi mat. Där har vi mat. Och det brukar vara ganska mycket mat det. Här ser ni olika. 50 000 kronor mat. 50 000 kronor mat. Och då gäller det att ha hela serienummer och lottnummer förstås. Här kommer serienumret.
19-32 och lottnummer 42 836. 50 000 kronor mat såld på Särö, eller i Särö kanske man säger. Och det är faktiskt en prenumerationslott som är såld av Läxtorps idrottsförening. Och Läxtorp ligger ju faktiskt inte i Särö, så man kan ju faktiskt köpa lotter över gränserna också. Vår gitarrist på bland husbandet bor i Särö, är det han som har vunnit? Är det Per som har vunnit? Ja, han behöver vinna för han har ett hål på byxorna där. Han har slitna jeans som har gått sönder. Ja, vi rullar vidare. Lådchansen. Gunnel Snell Lidberg. Är du med, Gunnel? Ja, jag är med dig nu. Mycket välkommen. Du ringer från Boden. Ja, det gör jag. Hur har ni det där uppe? Hörru, vi har haft det väldigt varmt och fint här både fredag, lördag och söndag. Ja. Men idag börjar det bli lite kallare igen. Jaha. Mm. Det tycker vi om på Bingolotto, för då måste ni sitta inne och spela. Ja. Ja. Har snön töat bort? Ja, i det stora här nästan allting. Det kan finnas någon liten fläck kvar här och där i skogen, men... Mm. Annars är den borta. Bor du mitt i stan eller? Ja, mitt i stan. Ja, vi kanske ses på Hedens bingo en gång, vad säger du? Brukar du gå dit? Nej, det brukar jag aldrig göra. Nähe. Nej. Trots att jag är där ett par gånger om året så kommer du inte. Nej, det är bra. Det är bra, Gunnel. Nu är det du som ska bestämma. Vill du ta din låda nu eller vill du resa till Göteborg nästa vecka? Ja, nog tycker jag att jag skulle behöva resa till Göteborg. Du är mycket, det låter trevligt. Du är mycket, mycket, mycket välkommen, Gunnel. Ja. Vi ses i soffan nästa vecka. Ja, vi tackar så mycket för det. Gunnel Snell Lidberg från Boden kommer hit nästa vecka. Ja. Hej då. Hej då. Hej då. Eva Sköld från Eksjö. Ja. Du finns på tråden nu från Småland. Och då, Eva, får du välja din låda. 1, 2, 12 eller 15? Jag tar tvåan. Du tar tvåan. Det är fina lådor kvar, vet du. Ja. Parspelet. Ja. Första parspelet. Vi ska titta på en liten film vad det finns för någonting i parspelet att vinna här. En dubbelsäng som är steglöst ställbar och som passar din sovställning. Bada spa ute året om. En njutningsmaskin för hela familjen. En 11-dagars lyxkryssning längs hela Hurtigruten. Två personer i en utsideshytt med helpension. En motorcykel, HD Sportster 883 Custom. En av Sveriges mest spännande hotellkedjor erbjuder storstadsweekend, spahelg, golfäventyr eller en familjehelg vid havet. En Volvo V50 värd 220 500. Spelet kan börja. Ja du, Eva. Ja. Nu gäller det att jaga bilen här, du. Ja. Du vet, du har tre öppningar och två varje gång. Vad ska du börja med? Jag börjar med 11. Vi börjar med nummer 11. En motorcykel. Två. Nummer 2. En hotellupplevelse. Kom ihåg nu var de ligger där, du. Ja. Då tar bort dem. Så. Fortsätter med. 4. Nummer 4. Och 9. Så du? Nej, jag väntar. Vi börjar med 4. Vi börjar med 4. Där har du ett spabad. Nu kan du ta 9 om du vill. Ja, nu tar jag 9. Då tar vi 9. Norges fjordar, du har ingen riktig tur. Det är inte två samma nu. Vi tar bort de två. Och nu tar du? 16. Nummer 6. En bil. Nu får du chansa på en av de andra du inte har tagit förut. Oj. Nummer 1. Det kan vara en bil här. Nej, en säng. Va? Eva? Ja. Grattis till 10 000 kronor. Ja, tack. Hej då. Hej då. Hej. Det är ett par spel kvar, sen finns det hopp. Är det någon som... Nu ska vi spela guldbingo. Nu gäller det guldbingo. Och det är det ni har väntat på, för det är en lodrätt rad värd 500 kronor. Och en vågrätt 100 och hörnen som vanligt. Och så ska vi se vad guldbingon är värd, guldbingoraden. Med alla nummer 1 i övre guldraden har du vunnit 1000 kronor mat. I vårt breda sortiment finns varor till både vardagsmaten och festmåltiden. Nu har solen tittat fram och utomhusaktiviteterna har börjat. Med alla rätt i nedre guldraden har du vunnit 1000 kronor i sportartiklar och sportmode. Följ löpabanan fram till vårdprodukterna. Här finns allt för ett aktivt liv. Har du alla rätt i mellersta raden vinner du 1000 kronor bensin och mycket annat. Då ska vi börja. Nu gäller det. Lodrätta rader är bäst. 500 kronor. Olof 66. 66.
Niklas 40, 4-0. Ivar 18, 1-8. Där ser ni Pers byxor. Bertil 11, 1-1. Olof 70, 7-0. Ivar 25, 2-5. Olof 68, 6-8. Gustav 46, 4-6. Gustav 47, 4-7. Bertil 12, 1-2. Niklas 43, 4-3. Niklas 36, 3-6. Niklas 35, 3-5. Och Niklas 45, 4-5. Bertil 10, 1-0. Olof 64, 6-4. Ivar 28, 2-8. Gustav 53, 5-3. Gustav 57, 5-7. Ivar 29, 2-9. Ivar 24, 2-4. Olof 62, 6-2. Det var det bingo. Och Berra är där och hjälper Greta att spela. Tror du fick ett kvar, ja. Jag blir lite omtumlad. Får kolla det lite grann om du har ett kvar eller inte. Ja, det räcker nog inte. Somliga går i trasiga skor, var det vi hörde till det här. Så visar de Per Hovensjös trasiga byxor under tiden där. Så kan det vara. Nu ska vi ha lyckonummer. Det handlar om kläder. Har du rätt lyckonummer nu vinner du 1000 kronor kläder. Här hittar du ett brett storleksutbud för både dam och herr. I denna katalogen hittar du även heminredning och skor. Då kommer det oavsett serie de fyra sista siffrorna. Kläder för 1000 kronor.
4103. 4103. Har ni det så har ni alltså vunnit kläder för 1000 kronor. Skicka presentkortet till Göteborg. Det är dags för Mats Blads igen och det är en av mina absoluta favoritlåtar som nu kommer. Jag tycker den är underbart härlig och det är mycket nostalgi i den också. Den röda stugan. När jag lyssnar till en sång tänker jag så många gånger på den tid som gått jag aldrig går förut. Tanken går till barnens tid medan lek och sinnesfrid all så ljust och vackert för mitt minne var. Det står en stuga röd av asfolin och björkar bugande för sommars vind. Och hagen där som Vilmas blommor gro, den stugan ägde far och mor. Tiden kommer ej igen, minnet lever kära vän av den ljuva barndomstid vid hemmets här. Far och mor som många kväll ut i hemmets lugna käll har bevarat sina barn från synd och flär. Det står en stuga röd bland asfolin och björkar bugande för sommarns vind. Och hagen där som Vilmas blommor gro, den stugan ägde far och mor. Ungdomstiden är så kort, årens vinner hastigt bort. Så en dag man ensam ut i livet går, kanske från ett fjärran land, tanken smyger sig ibland. Då kan hända ögat fuktas av en tår. Det står en stuga röd bland asfolin och björkar bugande för sommarns vind. Och hagen där som Vilmas blommor gro, den stugan ägde far och mor. Det står en stuga röd bland asfolin och björkar bugande för sommarns vind. Och hagen där som Vilmas blommor gro, den stugan ägde far och mor. Mats Blads, Göran Lindberg med den röda stugan. Vad säger du, Gunilla, vem har skrivit den, vet du det? Ja. Buss-Olle. Ja, absolut. Buss-Olle som de heter från Tierp, eller Grop-Olle som han kallades också från Tierp. Han finns inte längre, men det var en fantastisk musikant och han har alltså skrivit denna, den röda stugan. Så är det med det. Nu ska vi redovisa den här jackpot-chansen när man skulle vad heter det? Registrera sina lotter om man ska vara med och tävla om 100 000 kronor. Och då har ni numren här alltså, 1935, och ni som har de här 8, 5000, 58, 76 har vunnit 5000 kronor. Och 100 000, då ska det vara denna också. En nolla. 1935, 58, 760. Har ni den där hemma och är registrerad har ni vunnit 100 000 kronor. Om den är registrerad eller inte kan vi inte berätta idag, det kan vi inte berätta för nästa vecka, nästa söndag. Men då får ni reda på det. Vi hoppas den är registrerad. Den inte det, så det är 200 000 nästa vecka. Så det finns all anledning att vara med i den här tävlingen också. Nu ska vi se om det ringer. Hallå, hallå! Vem är du? Hallå, hallå! Vem är du? Ingemar Andersson. Från? Kumla. Från Kumla. Välkommen, Ingemar. Tackar, tackar. Ja, du är utanför murarna. Du är inte där inne, va? Du är en bit utanför. En bit utanför, det är bra. Ja. Ja. 1, 12 eller 15, vad säger du? Vi kan väl ta
nummer 12. Nummer 12. Då tar vi den här, ser du. Hobby och fritid. Ja. Ska vi se, du är 5 000 att köpa hobbyprylar för. För alla som vill ha lite extra roligt. Och så kan du ta med dig någon på en liten resa också. Det kan man också ha väldigt roligt. För ni ska åka till Mallorca för 10 000. Okej. Okay. Gratulerar. Tackar, tackar. Hej då. Hej då. Hej, hej. Hallå? Hallå? Hallå. Vem är du? Birgitta Persson från Västerås. Välkommen, Birgitta. Tack. Från Västerås. Du är inte ensam hemma där, hör jag. Nej, vi är 1, 2, 3, 4. Fyra stycken? Ja. Ja, du är lite osäker vilka som är hemma. Du får räkna så där. Nej. Nej, det är bra. Vilka är det som är med dig då? Det är min dotter, ja. Min svåger och mina grannar. Ja. 2 stycken. Jaha, det blir 5 det du, med dig. Ja, med mig, ja. 1 eller 15? Vi tar 1. Ja, 1. Vi tar nummer 1. Ja. Färgfemman. Ja. Såg du förut när vi hade färgfemman? Nej. Du har inte sett någonting? Nej, jag har inte följt det. Nej. Det finns en mat 25 000 som vi har visat. Så hon fick bara mat 5 000 förut. Nu gäller det. Vad tar du för färg? Eller för 24. Nummer? 24. 24, det var ju den hon tog, var inte det? Där fick du mat 25 000. Och sen då? Ska vi se. 22. 22. Resor 5 000. Och så då? Vad ska vi ta, Helena? 15. 15 är säkert läcker du. Radio, tv, 10 000. Nu har du grejer för 40 000. Fortsätt. Röd och lila. 8. 8. Ja! En Volvo V50 för 250 000 ungefär. Ja, nu vet jag den som blir jätteglad, Åke. Det är min son, för han vill ha den. Oj, oj, oj. Och tala om det. Han har sin flickvän, så han är inte hemma just nu. Han har flickvän, så han är inte hemma just nu. Nej. Tar du en lila också här? Vad tar du? Jag vet. Nummer? Nej, 20 kan vi ta. 20 tar vi, ja. Ja, ska det lite spelar bens. Ingen roll. Nej, fick du inget. Radio och tv. Nej. Gratulerar. Tack. Hej, Birgitta. Hej, hej, hej. Nu ska vi låta ut skraplotter också. Vi får alltså en sån här sänka skepp och en färgfemma. Och det är följande då, som har de 3 sista siffrorna i lotten bara. Här har vi det. Skraplotter. En av varje. 379 och 442. 379 och 442. En sänka skepp och en färgfemma. Hallå, hallå! Hallå? Hallå, ja. Vem är du? Lennart Bengtsson. Lennart Bengtsson från? Varberg. Välkommen, Lennart. Tack ska du ha. Mycket välkommen. Tackar. Varberg, denna fina sommarstad. Jajamän. Ska vi ta 15 här då? Ja, det är inte mycket att välja på. Då tar vi den, ser du. Parspelet. Parspelet. Ja. Såg du förut? Ja. Vi har nämligen sett en bil där, ser du. Precis. Men nu har vi chansen här, eller du chansen, om du kommer ihåg lite grann här. Vi ser. Nu ska vi ta, du har alltså 3 öppningar, 2 varje gång. Jajamän. Börjar vi med? Vi ser. Då börjar jag med nummer 1. Nummer 1. Där har du den ställbara sängen. Ja. Och? Då tar vi nummer 4. Nummer 4. Där har du ett spa. Då tar vi bort de 2. Ja, nummer 12. Nummer 12. En bil. Kommer du ihåg nu då? Nummer 6. Nummer 6. Ja! Där har du en fantastisk bil. Och vad du har vunnit, då är jag översköljd med såna här guldgrejer hela tiden. Det går ju bilar och miljoner hela tiden, det går ju inte detta. Va?
Gratulerar Lennart. Tack ska du ha. Ha det så jättebra. Hej då. Hej då. Hej då. Och då ska vi faktiskt också ta och lotta ut en bil nu. En XC70 för 358 600 kronor. Kvällens sista bil kommer här. Då har vi serienummer 1946 och lottnummer 18719. Och den är såld var någonstans? Den är såld i Alingsås. I Alingsås. Och nu har vi samlats här, vi och vi. Vi två, välkommen nu Kristina. Äntligen är det din tur. Ja. Känns det spännande? Ja, det gör det verkligen. Från Karlskoga med chans alltså på 9 miljoner. Ja. Vi får se vad det blir. Mm. Det är pengar. Vi ska se vem som får komma nästa vecka. Det är ju viktigt också. Nästa vecka, då är Emil Sigfridsson och Sanna Nilsen och annat. Och här kommer då serienummer 1930 och lottnummer 22243 i Nora. I Nora. Här kommer de tanterna från Nora. Välkommen ifrån Nora som också ligger där uppe, ligger i Närketrakten. Nu ska vi vända oss. Ja. Nu gäller det. Ja. Nu gäller det. Ja, har du. Nu har vi ju ingen sån här elaking utan det är stopp. Ja. Då kör vi. Första här. Nu rullar den och du stannar precis när du vill. Framåt eller bak? Framåt, framåt. Nu är den stannad. Där åkte vi förbi stoppet första gången. Oj, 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 oj. Kommer stopp? Nej, jag tror inte det hinner så långt fram. Jo. Tror du det? Nej. Nej, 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 nej. Nej då, det är ingen fara. Du börjar med lite försiktigt, en halv miljon. Ja. En halv miljon. Vi kör igen. Ja. Vi kör igen. En halv miljon i grunden. Mm. Ja, så stannar du när du känner hur det är. Du kollar väldigt noga där, du. Nej, jag vet inte tugg. En halv miljon har vi. Nej då, det går förbi. Titta här. Här blir det pengar. Så... Här kommer 2 miljoner. Det går förbi. Nej, gör du det? Ja, det gick förbi. 1 miljon har du nu. Du är redan miljonär. Och en chans till. Hur mycket ska det bli? Oj, oj, oj. 1 miljon. Ja. Det är fruktansvärt spännande. Ja, men du det kan ju inte förlora något, du. Nej. Det är skönt att det inte är elakningen är nu. Ja, det är jätteskönt. Den går förbi också här. Det blir pengar. Det kommer 1 miljon till här. En och en halv miljon! Grattis! 1,5 miljon! Fantastiskt roligt! Kristina Gustafsson alltså från Karlskoga. 1,5 miljon. Vad ska det bli nästa vecka? Nästa vecka har vi alltså Sanna Nilsen, Emil Sigfridsson och mycket, mycket, mycket annat roligt också. Försök att vara med de här sista 4 gångerna också, även om det är lite varmt och annat. Och här kommer Göran Lindberg och hela Mats Blad så gratulerar. Tack så mycket för ikväll. Hoppas du tycker det var trevligt. Vi ses igen nästa vecka. Klockan 18 och klockan 21 ikväll är det Lillbabs i TV4. Och skulle man vilja se VM i hockey så vet ni var ni ska titta. Vi hörs igen. Hej med er. Bingolotto presenterades av Folkpool, swimmingpool och spa och Volvo.